klassen, om ni lämnar klassen för att de äldre har svårare att sitta på rätt sida. Men spela på din trumma. Folk ska lyssna tills de blir dumma. Trumman spelar en klar sång. Lag och sång över mänskligheten. Långt, långt borta, för länge sedan, fanns det ingen tid. Sen kom livet. Fantastiskt! Jolligt, Alice! Jolligt, Alice!
nyss jag kom upp på Odenplan så kände jag hur hungrig jag var. Jag tänkte, det som ändå hade en korv. En kokt korv med ketchup och senap och majonnäsgurk. Jag skulle kunna betala 1 miljon för en sån korv, tänkte jag. Och så kom jag upp på Odenplan och så får jag se uppe på höjden så ligger en korvkiosk. Jag gick fram och frågade. Är det damen skulle tro om man skulle kunna få en kokt korv med ketchup och senap och majonnäsgurka? Ja, hon har sa hon. Det gör så bra så. Ska någon miljon för den här tyckte jag. Fråga och... 15 kronor då. Kan ni tänka er det? 15 kronor. Vad är precis vad jag hade i vädret? 15 kronor. Och vilken korv jag fick. Det var ju suverän. Ja, det är ett suveränt land vi lever i Sverige. Det är helt suverän. Får jag sitta här? Va? Här får jag. Du kanske inte pratar med mig. Du kanske tycker att jag är en sån där full norrlänning som ska babbla om allt och lukta sprit i öra. Så kommer han och spyr i knä också. Va? Va? Ska vi inte ta och sjunga den?
Svenskar där på bussen. Hallå! Måste visa hänsyn. Busschaufför! Kan du säga i mikrofonen att vi... Man kanske borde ta och gå fram själv här. Stanna här. Kan du säga att vi alla borde resa upp? Ja, ställa oss upp och sjunga nationalsången. Vi lever i världens otroligaste och suveränaste land. Ja, vi är alla stolta över att vara svenskar. Och därför lägger vi handen närmast hjärtat och sjunger en sång vi älskar mest. Ah! Med på bussen har vi en äkta bariton som ska reda oss. Ah! Utlänningar på bussen. Va? Utlänningar på bussen. Ja, även utlänningar får vara med och sjunga om de kan texten, vill säga. Ett, två, tre. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord. Ja, jag vill leva, jag vill dö i bussen. Ja, jag vill leva, jag vill dö i bussen. Vad är det med dig? Skäms du för att du är svensk? Nej, men jag skäms i dina vägnar för att du inte kan bete dig som folk. Jag sjunger bara. Det är väl inte förbjudet? Det finns väl inga lagar emot att man inte får sjunga nationalsången i en dragspelsbuss? Nej, men det skulle behövas. Vet du vad? Jag tror minsann att du håller på att stena. Ja, det är det löjligaste jag hört. Det är som du har sagt till dig själv att du måste bli seriös. Och så tänka på vad du gör så att du inte får dåligt rykte. Fan heller. Jag är inte rädd för att få dåligt rykte. Jo då. Du har en massa osynliga lagar. Det är så mycket som du skulle vilja göra men som du inte får göra för dig själv. Ja, skulle det vara för någonting förutom att sjunga i bussen? För det tycker jag bara är löjligt. Du skulle inte våga svara på en kontaktannons. Skulle inte jag? En porrtidning. En porrtidning? Där ser du. Vadå? Du vågar inte köpa en porrtidning. Det är ingen idé att snacka med. Du håller på att stelna. Det är allt. Jag visar honom. Kontakter knyts, total diskretion. Här har vi någon partner som ni drömmer om på nätterna. Ja, hur var det här då? Jag skulle vilja ha någon att boxa med. Ja, ska vi se efter. Här till exempel. Medelålders gurka, 28 cm. Söker kontakt med unga flickor för mysiga hemmakvällar. Jag är vegetarian, HS, BMX, tomt liv, tät. Svar till signatur här i gurka. Mm, hur ser han ut? Han ser ut så här. Oj, vad fin han är. Fast han ser lite gammal ut, ja. Tror inte han passar för mig. Ja, ska vi se. Den här då? Var finns du unga skönhet som vill dela din kärlek med en glad banan? Jag är 22 på Kungsgatan. Den låter bra. Den här. Mm. Okej. Okay. Varsågod. Ha ett smakprov. Tack. Sa! Bort! Bort med era snuskiga fantasier. Jag ska ju bara inhandla en vanlig tidskrift. Det är väl inget snuskigt med det heller. Rättsbyrån! Nej, men tjena Lava. Jag tror du är här. Kan du röra upp här? Nej, jo, just det. Jag har sagt det. Va? Nej, jag menar filmen jag kom ner, jag har sett den. Jaså, den? Ja. Ja, det låter otroligt va, men det var en kille på bussen som sa att jag skulle köpa den här till honom. Det var bra. Har du läst den? Hade inte jag tänkt göra det, men... Nej, jag menar filmen jag kom ner, den var bra.
Alltså filmen, ja. Den låg bara här på golvet. Jag skulle bara sätta tillbaka den på hyllan igen. Det är sant. Hörru, jag lovar. Läcker åt sockerfria. Ja, sen. Sen? Nej, det är inte ökad mina. Ursäkta, ni tappar vi då? Nej, jag har inte tappat något. Ni tappar den där. Har man sett? Ska du ha den där också? Men vänta nu. Är du säker på att det verkligen var jag som tappade den här? Men så, jag såg att du tappade den. Jaha, ja, nu gör jag väl det då. Det verkar väl nästan så då. Ja, det blir nästan. Glor du på? Tror väl att jag är någon sorts porrgubbe, va? Skäms inte om du trodde det. Nu ska vi se. Titta här. Där kan jag tutta det. Sådana sitter på varenda tand som inte jag visste det. Jag gjorde det. Jag köpte den. Hur är det? Det är riktigt bra. Titta! Vilken skit de säljer! Vilket snusk! Vilket människofrakt! Jag hatar porr! Titta! Titta så jag gör med porr! Mogen kvinna som söker kontakt med oerfaren man att dela sina känslor och erfarenheter med. Svar till sin i turen. Man har ångest ibland. Och står på avgrundens rand. Finns det någon som bryr sig om mig? I vårat avgånga land. Varje kvinna, varje man behöver sällskap ibland. Ska man våga ta kontakt? Eller är vi rädda för varann? Har ju livet intressant? För varje gubbe och tand. Jobba imorgon, va? Du sa ju nu så vill jag orkar inte.
sagt sorgsam. En vecka senare hittar ett gammalt pensionärspar ett vitt, svullet flickligt som har flyttat till land på Stockholmen. De säger att det var det dräkligaste de någonsin har sett. Och det är nog sant. Lisbeth, hon tog sitt liv, hoppade här på Stockholmsbron. Och det gjorde hon helt rätt i. Hon var helt enkelt för ful i svenska samhället. Hon blev aldrig saknad, aldrig begråten. Hon var inte värd att leva. Och nu så ligger hon död och begraven på Skogskyrkogården, norra sektionen. Men det är en liten, ful, oansenlig gravplätta bakom en gisten pall. Och då kan man tro att hon har fått ro till sig. Men inte då. Varje natt i tolvtiden sjunger hjärtan på henne. Och det låter så här. Men det var
verkar vara enda sättet faktiskt. Det handlar om att må bra, eller hur? Jag är proffs på det.
största lögn. Det är att man blir lycklig av att vara fattig. Så fel. Det är pengarna som är nyckeln till allt. Vänta, ska jag föra? Nu för tiden har alla sett så bra. De bor i flotta villor. Detsamma gör jag. De har massor utav saker som kan vara bra att ha. En uppsjöv apparater. Men mest är han och jag. Det sitter i mitt solarium. Fötterna i ett massat av min skull. Pillar på min en dator som är toppen stereon i mitt rum. Därifrån går det slatt. Lampan blinkar och jag svarar i min mikrofon. Lasse lycklig i min namn. Fullt förtvivlade, ja jag missar. Om ni vet något som jag inte har här. Visa mig då vägen till nästa affär. Hallå, mina mosslar, tror du ringer? Det är Olle och lycklig din bror som ringer. Jag har lite skumt i min plånbok. Ett klock! Har du inga pengar får du bara pack. Ingen jävla bank. Yes. Sådana vänner är ingenting för mig. Kasta pengarna i havet. Det är inte min grej. Man uppfyllde inte kravet. Men det kunde varit okej. Jag hade ej sagt nej om det hade varit en tjej. Tjejer är av annat slag. Fasta behag. Om de ser av sig sensuellt och smänker och kysser gillar jag. Kanske dags för lite välbehag. Får jag ta min telefon, slår en skiva och säger en mikrofon. Där ser lycklig i mitt namn. Kan du komma hit och äta på lite grann. Kan väl hända att jag inte har en kär. Min filosofi, den är enkel men sann. Den som gott om pengar har är en mycket bättre man. Lasse lycklig i mitt namn. Vi möts i stan ibland. Lasse lycklig i mitt namn. Är det på någon solstrand? Lasse lycklig i mitt namn. Du förresten, tjej, behåll din skrivkort och ska du ringa mig när du har tröttnat på den där superpannan. Vilken typ, hoppas verkligen kronofogden kommer att tala på mig. Kom ihåg att endast förbud kan rädda den förtappade medborgaren. God afton, usla medborgare. Det är staten som talar. Vad har ni gjort för dumheter idag då? Va? Vad har ni gjort för dumheter idag då? Billiga stat. Jag har köpt en flaska vin. Bara för att jag skulle ha ikväll. Tog slut redan igår. Åtgärd! Stäng bolaget om lördagarna så jag slipper frestelse att handla mer om det tar slut. Åtgärd vidtas! Nej, stopp! Heliga stat, jag har idag bjudit ett par vänner på middag på företagets representationskonto. Åtgärd! Höj skatterna och kläm åt privatföretagen så att jag inte kan fiffla något mer så här. Åtgärd vidtas! Nej, stopp! Heliga stat, jag har köpt en flaska dyr parfym åt min flickvän. Åtgärd! Höj lyxskatten av, så jag slipper falla för det flärdfulla begäret. Åtgärd vidtas, nästa! Nästa! Heliga stat, jag har stulit två glödlampor på jobbet idag. Åtgärd! Avskaffa prylsamhället så att jag inte kan ta någonting. Är du inte klok? Åtgärd avslås, nästa! Nu ska vi glödlamporna då? Tyvärr!
känns precis som jag har glömt någonting. Plånboken? Nej, inget sånt. Någonting som skulle ha gjort. Just Jonsson ringde då. Kan det vara något med Gotten? Nej, det var någonting som jag kom att tänka på när Ingvar och jag stod i baren. Jaha, vad pratar ni om då? Nej, vi pratar om Ferrarin. Han ska nog komma upp och titta på den imorgon. Du skulle sett Mona när jag sa att du köpte den. Vad var du gav för den? 855 000. Åh herregud, jag som sa 1 miljon till Mona. Lovar att du säger det om hon frågar. Ja då, självklart. Förresten, hon kommer nog med imorgon. Ingvar sa i alla fall att han skulle ta med Josefin. Det är så roligt. Då kan ju Anna visa sina nya julklappar. Jävlar! Kommer jag på vad vi har glömt? Har du skaffat barnvakt? Nähä. Vad gör våran dotter ikväll då? Hon sover nog. Skära hals! Tokfärg!
tills du kom hem kanske. Jag skulle ju kunna göra det, men nu är det så att jag fick stolarna raka mig ensam. Inte så, för att det är särskilt dåligt. Jag skär mig inte mer än vad de flesta gör, men så konstiga tankar i huvudet. Jag har pratat med min kurator om det här. Du borde byta till rakapparat, säger han. Du har små psykiska besvär. Ja. Jag kan vara farlig för dig. Men samtidigt så känner jag att jag måste få raka mig med just den här kniven. Det är så skönt. Det är så vass. Halsen är så mjuk. Jag känner mig så glad. Samtidigt så Fuck.
snälla. Och sover så skönt. Vi är framme nu. En station. Rosengården. Var är alla andra? De har redan gått av. I början är det fullt med folk och sen går alla av och då är man ensam. Då vill inte gå. Jag vill åka ett varv till. Men det är slut nu. Det är bara att gå. Men livet är ju ta mig fan precis som åka buss. Ja, resan är kort och när den är slut så stannar bussen och släpper av alla och så kommer det nya människor på så blir det en ny resa. Vem är det som kör den här bussen igen? Amen, du måste avsluta med avställningen. Jag kräver att få veta vem det är som kör bussen. Förlåt, men är det du som kör den här bussen? Vem är det då som kör buss? Ja, men det måste ju finnas en chaufför. Jag skulle vilja prata med han som kör bussen. Hallå? Vem är det som kör den här bussen egentligen? Hallå? Vara lite knappig.
teatern slut för den här gången då. Andreas, du måste filma lite. Du filmar nu va? Efter teatern är jävligt bra.